Lisa, men det är deras smått fantastiskt kräck. Gran Canaria, där ni hoppas att vi aldrig ska få en riktigt trevlig semester. Vi tänkte berätta lite om dagens serviceprogram. När vi kommer upp på vår marsch kommer vi alla först att tilldela er en textlig beställningslista. Och det är på den här vi har möjlighet att förbeställa alla varor ni önskar för hemresan. Sortiment och är avbildat och beskrivet i broschyr textlig som finns i storfickan framför er. På resan ner kommer det att bli möjlighet köpte tillgång till uppgraderingen av videoskärmen där man kan välja vilken typ av underhållning som önskar under resan. Och vi kommer att servera ett varmt måltid på resan ner. Allra först får ni alla anledning till att inhandla drycker och snacks från våra bildfyllda dryckesvagnar. Vi kommer under resans gång att presentera alla lite närmare efterhand. Avslutningsvis kan vi informera er om att dessa flyttarna har 5 stycken toaletter. Vi hittar 2 med rad 33-34, 2 stycken med rad 15 och ett längst fram som kan vara avsnitt av en kortare period av migrantknytning till våra kök. Om man tar en bensträcka och kanske gå över till andra utgången så sitter ni i passagen där rad 33-34 och det är den enda stället man kan passera mellan gångerna på. Har ni frågor om inkluderingar under resan kommer det bara kontakta någon av sin kabinpersonalen. Många små bebisar med oss idag sitter i mammas eller pappas knä. Det finns köttbord på toaletten med rad 34 och av hygieniska skäl får vi be att alla blöjbytena sker inne på toaletten. Tack!
that's good. Bloody hell, I love it. Vänta mig varje gång jag landar här, alltså i Kanarien. Han bromsar inte så mycket som jag trodde. Kuma. Har ni inte tid att åka klockan en timme för att få den lokala nyheten så är det goda att göra det nu. För egen och andra säkerhet så måste ni förbli sittande med säkerhetsbältet fastspänt och hålla våra utgångar eller utgångar via planet. Allt handbagage finns det att skylta med säkerhetsbältshålen om man bara har släckt. Rökning blir först tillåtet när ni har placerat den. Och därför är jag kring händelser med varandra eller platser.